allihopa! Idag så är det den 5 december och idag så ska ni göra den här pusselbiten. Och för att göra den här pusselbiten så behöver ni 60 stycken blåa gummiband, 56 stycken vita gummiband, 16 stycken av den färgen som ni har som huvudfärg, 17 stycken röda gummiband och 67 stycken ljusbruna gummiband. Ni behöver också använda en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Vi ska börja och ta loss den som är i mitten. Så vi vänder på plattan. Så tar vi vår krok. Och så med hjälp av kroken så tar vi loss den här stora blå som vi har här på baksidan. Och sen så trycker vi på mitten. Och då brukar den lossna jättelätt. Och sen så tar vi bara bort den här. En, två, här börjar vi. Tar vi blåa. En. Tänk på att alltid bara ta en här nu i början. Och här nu byter vi till vita. Fortfarande bara en. Och så byter vi till röda. Och här tar vi nu ljusbrun och gör den dubbel. Så dra, gör ett kryss och sätt på. Sen tar vi vår krok. Gå ner här och ta den röda. Håll lite så det inte åker av. Och dra dit. Gå ner här och ta den som är där. Och dra framåt. Ner här och ta den och dra framåt. Så gör vi så på hela vägen. Och så trycker vi ner. Tar vi sen 2 stycken blåa och sätter rakt över. Så nu ska vi ha 2 stycken hela tiden. Blåa. Och blåa. Och sen byter vi till vita. Tänk på att ta 2 stycken. Och så byter vi till röda. Fortfarande 2 stycken. Och ljusbrun. Tar vi vår krok och drar över kedjan så den kommer till mitten. Och så puttar vi den här till mitten. Och så trycker vi ner hela vägen ner. Sen tar vi en blå. Och sätter den på 6 stycken. Och så tar vi en brun. Och sätter den på 6 stycken. Sen ta 2 stycken och sätt rakt över. Så nu tar vi 2 gummiband igen. Så glöm inte det för att då blir det inte så bra. Och så tar vi vita. Och röda. Och ljusbruna.
Då väver denna långa och denna långa. Sen tar vi vår krok, så ser ni, det är två uppe och två nere. Då tar vi de två som är längst under och drar dem över. Se till att få med båda två så att ni inte bara tar ett gummiband. Och se till så det är de två som är längst under. Och så trycker vi ner allihopa. Sen tar ni en blå. Sätter den på 6 stycken. Och en ljusbrun. Och sätter den på 6 stycken. Och så tar ni blå. Tänk på att ta 2 stycken hela tiden. Och så tar vi röda. Och sen så tar vi ljusbrun. Tänk på att fortfarande ta 2 stycken. Drar vi över denna långa. Och drar över denna långa. Tar vi vår krok och tar de två som är längst under och drar dem över. Och så trycker vi ner. Sen tar vi en blå. Sätter den på 6 stycken. Och en brun. Och sätter den på 6 stycken. Sen tar vi 2 stycken igen. Och sätter rakt över. Och så byter vi till röda. Tänk på att fortfarande ta 2 stycken. Och så tar vi bruna. Eller ljusbruna, eller vad nu vi ska kalla det. Så. Drar vi över denna. Och drar över denna. Då har vi vår krok. Och tar de två som är längst under och dra över. Och så trycker vi ner. Och så tar vi en blå. Sätter den på 6 stycken. Och en ljusbrun. Och sätter den på 6 stycken. Sen tar vi blåa igen. Tänk på att alltid ta 2. Nu byter vi till vita. Tänk på att fortfarande ta 2 gummiband så det inte blir något fel.
Och sen gästbränna. Fortfarande två stycken. Drar vi över denna. Och drar vi denna. Tar vi vår krok. Och tar de två som är längst under. Och drar dem över. Och så trycker vi ner. Och så tar vi en blå. Sätter den på 6 stycken. Och en ljusbrun och sätter den på 6 stycken. Tar vi blåan. Blåan. Vita. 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 Och vita. Och så tar vi ljusbruna. Tänk på att hela tiden tar 2 stycken gummiband. Så ni inte bara tar en. Dra över den. Och dra över denna. Ta vår krok. Och ta de två som är längst under och dra över. Och så trycker vi ner. Och så tar vi en blå. Och sätter den på 6 stycken. Och en ljusbrun. Och sätter den på 6 stycken. Sen tar vi blåa. Och så tar vi vita. Tänk på att hela tiden ta 2 stycken. Och så byter ni nu till ljusbruna. Och sen drar vi över denna. Och drar över denna. Tar vi vår krok. Och tar de två som är längst under. Och drar dem över. Och så trycker vi ner hela vägen. Ta en blå. Sätter den på 6 stycken. Och en ljusbrun. Och sätter den på 6 stycken. Tar vi 2 blåa. Oj. Och så tar vi sen vita. Och så tar vi den färgen som vi har som huvudfärg.
den färgen igen. Och sen tar vi ljusbruna. Drar vi över denna. Och drar över denna. Tar vi vår krok. Och tar de två som är längst under. Och drar dem över. Och tryck ner. Tar vi en bit. Sätter den på 6 stycken. Och en ljusbrun. Och sätter den på 6 stycken. Sen tar vi 2 vita. 2 vita. Och 2 vita. Sen tar vi vår huvudfärg. Och sätta här. 2 till. 2 till. Och så 2 till. Och sen nu tar vi ljusbruna. Tänk på att fortfarande ta 2 stycken. Drar vi över denna. Och drar över denna. Ta vår krok och ta de två som är längst under och dra över. Och så trycker vi ner. Och nu så ska vi fästa. Så då tar vi de två över hit. De två hit. Så vi sätter över allihopa. Sen tar vi en vit och sätter här. En vit och en vit. Sen tar vi den färgen som vi har som huvudfärg. Sätter en där. En där. En där. Och en där. Och sen tar vi ljusbruna och sätter där. Och där. Och sen sätter vi tillbaka allihopa igen. Och så sätter vi tillbaka dem också. Eller drar över dem. Tänk på att inte tappa något gummiband. Att man är försiktig. För tappar man så är det jättesvårt att fixa ibland. Så, tar vi vår krok, går ner här igenom, tar det som är längst under och drar det framåt. Går ner här och tar det som är längst under och drar fram. Ner här och tar det och drar fram. Gör vi så hela vägen. Och det är viktigt att ta just det som är längst under bara för att
Det är det som fäster hela. Då har vi vår sista vita. Och så fäster vi. Och så drar vi av. Och så fixar vi till den. Tar vi vår krok. Dra igenom detta gummibandet så vi gömmer. Men kom ihåg var knuten är. Eller kom ihåg att kolla hur det ser ut. Nu har vi gjort en pusselbit till. Och ni ser här var ni har fäst den. Och denna pusselbiten ska ligga här. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi nästa. Ha ett bra liv. Hej då!